Bianca Ingrossos träff med Filipe, bilden bekräftar återföreningen. Bianca Ingrosso var under flera år tillsammans med krögaren Philip Cohen. Nu visar nya bilden parets återförening. Bianca Ingrosso, 28 och Filipe Cohen, 28 har under flera års tid varit ett av de mest omtalade paren i Sverige. Paret har både gjort slut och sedan blivit ihop igen vid flera tillfällen. Nu har Bianca Ingrosso lagt ut en bild på sin Instagram där hon visar upp återföreningen med ex-pojkvännen. Visar upp lyckan för följarna på Instagram. Bianca beskriver hur hon stöter ihop med sin före detta pojkvän och delar med sig av mötet på Instagram. På bilden kan man se Filipe Cohens älskade hund Ted som programledaren och realityprofilen förevigade med en bild. Hon kommenterar bilden. Stötte på mitt ex och hans vackra hund Ted. Ted är verkligen den mest söta och snällaste hunden som finns. Bianca aktuell med ny säsong av egna talkshowen. Bianca är aktuell med en ny säsong av henne talkshow Bianca som går att se på Kanal 5 och Discovery Plus. Varje nytt avsnitt går att se på Kanal 5 varje söndag framöver. Premiären gick av stapeln i söndags där bland annat Carola Häggkvist gästade programmet och uttalade sig om den påstådda romansen med Biancas morbror Niklas Wahlgren, 57. Ni har ju faktiskt varit ihop för väldigt länge sedan. Då var inte ens jag född, säger Bianca i showen. Bianca påstår att Carola och Bianca var ett par för väldigt länge sedan. Innan Bianca själv var född. Ja, hur känns det? Svarar Carola och skrattar. Bianca hänger kvar i ämnet och svarar på Carolas fråga. Jo men det känns jättebra, bra att han har fått smaka på dig, säger Bianca och Carola är snabb med att poängtera sina principer. Jag är en sådan där kysstjej, jag nöjer mig med det. Besöker viktig plats för familjen. Bianca och övriga i familjen Wahlgren, Ingrosso är även aktuella i 13:e säsongen just nu av långkörare Wahlgrens värld på Kanal 5 och Discovery Plus. Den här säsongen följer vi både familjens relationer och platsen som ligger till grunden för att artisten Benjamin Ingrosso, 25, föddes.